Funderar du på hur världen ser ut? Funderar du på hur vi kan motverka klimatförändringar? Funderar du på fördelen med förnybara råvaror? Funderar du på hur vi kan få ren luft, mat och vatten? Funderar du på hur vi kan bevara biologisk mångfald? Då har du hittat rätt. Sök till våra utbildningar i miljövetenskap. Centrum för miljö- och klimatvetenskap vid Lunds universitet.